Omkring 50 bönder ringde med klockor tidigt på morgonen för att guida 1200 nötkreatur nedför det alpina bergspasset som ligger över 1800 meter över havet. I have 16 cows. We brought one down with the cattle truck. An older one which is 10 years old. The others walked down. Korna tillbringade 7 veckor högt uppe i Alperna före vandringen som tog ungefär 5 timmar. For me the descent was something special. It was their first summer up in the Alps, so yes, it is special. Skadade kor som inte kunde delta i processionen flögs med helikopter till lägre betesmarker på fredagen. The cows will surely stay here for 2 weeks and maybe 3 if everything goes well, depending on the weather. Kobe Arnold har gjort vandringen i 3 år. Han deltog i vandringen med sina 15 kor som nu kommer att få beta på betesmarker på lägre höjd i bergen.